fick allt det här egentligen sin början? Ja, det var så att hjärtföreningen hade gjort ett besök till Åland, till Mariehamn, och där hade man sett ett dagcenter som man tyckte var bra, och så föreslog man att man borde bygga ett motsvarande i Jakobstad. Och så ringde Bo Forsman en dag, jag tror det var 1993, och frågade om jag skulle vara intresserad av att ställa upp som projektledare. Och jag tyckte att den idén verkar intressant. Och sen det där utvecklades ju då väldigt mycket sen dess. Och det hade ju, staden hade ju en dagcenterverksamhet på Kvarnbacken. Så att det var då en utvecklad idé från det, kan man säga, att det skulle vara mat, kaffeservice och så vidare. På en sån anläggning som man hade i Mariehamn. Men det blev nog en helt annan sak då det där förrän det vi började bygga. Därför att den där tomten som anvisades oss så visade, vid Ottomansgatan, så visade sig vara allt för liten. Det skulle inte ha funnits något grönområde på den kvar. Och så det där då efter diskussioner med hjärtföreningsrepresentanter så det där föreslog jag att vi skulle också det där börja tänka på som alternativ på Hötorget, och det accepterar man. Och då bildades ju så småningom en planeringskommitté där också representanter för socialväsendet och HVC också var inblandad, och det gav oss väldigt nyttiga idéer. Så att man kan väl säga att den här tanken på ett servicecenter så liknar då mer det som Socialdemokraterna hade föreslagit att skulle byggas i Jakobstad någon på mitten av 1980-talet. Men eftersom det då skulle byggas med kommunala medel så blev det ju det där olika det där åsikter om det också. Det föll på det att det var allt för mycket kommunala pengar som skulle satsas på det. Men man kan väl i alla fall säga att det då närmare där ursprungstanken, eller det som då blev resultatet av det här, att det var närmare den idén. Men det här som vi då skulle genomföra så byggdes då helt på privata insatser och en privat förening. Och på så sätt så hade egentligen kommunen ingenting, eller staden ingenting med den byggnadsverksamheten att göra. Att det fick den utformningen som det har, så det kan vi nog tillskriva det förstås det där socialväsendet, Inge Sjölund och Kurt Kotka. Därför att de hade ju den här kunskapen om servicehem som inte jag hade eller någon annan heller i den planeringskommittén. Så att det var väldigt viktiga kunskaper som vi fick från det hållet. Och sen för att liksom se vad det egentligen var fråga om, så reste vi runt i Vasalän och till och med till Nyland, var vi också så på något servicehem. Och så vilka funktioner som kunde inrymmas i ett sådant servicehem. Och det var ju att det då blev så att det dagcentret flyttade från Kvarnbacken hit, så var det också en sån där utrymmesfråga. Det var väldigt bra att använda den så kallade den här Fällmanska Bosomska fastigheten till just den biten. Senare så visade det sig att det fanns ett enormt behov på demenssidan i Jakobstad, och då föreslog man från socialväsendets sida att vi skulle bygga också ett servicehem för dem, och det omfattades av den föreningens styrelse, och det visade också att vi kunde få också lån för den verksamheten. Så att skulle det ha varit för någonting annat, ett normalt det där ska vi säga ett
boende för sjuka pensionärer skulle det då vara helt omöjligt. Men på en direkt fråga i Penningautomatföreningen så kunde vi svara att det var för demensboende, ett så kallat gruppboende, och då sa man att då kan man finansiera till 50%. Så det här är ungefär bakgrunden till att det fick den utformningen som det fick, och slutresultatet så är väl ganska gott också det att det inrymdes där en hel del privata funktioner i det servicehemmet som just kan vi säga fotvård, ansiktsvård, det där massage, allt, hårvård och sånt där. Så om det är på det där privatbasis så tycker vi att det är en väldigt bra idé. Det skapar ju företagsamhet och det är nyttigt. Ja, orsaken till att man inte kunde förverkliga den här åländska idén med dagcenterverksamheten var ju den att det projektet som stöddes ju av Ålands penningautomatförening, och Jakobstad kommer aldrig att få någon Jakobstads penningautomatförening. Det vill säga att man kunde mata in pengar från sidan. Och något sånt alternativ har vi ju inte. Och likaså var ju också Röda Korset på Åland en aktiv förening som kunde också satsa på den där verksamheten. Så att i den tappningen som det då förelåg så förstod man då man läste deras resultaträkning att så där kan inte vi ha det i Jakobstad, utan det måste vara en verksamhet som bär sig och bär sig, gör en uthyrningsverksamhet som baserar sig på det där fina lokaler, viss service och det där bra finansieringsstruktur. Då är det attraktiva och då förändras läget helt. När kom de här husen och den här möjligheten att rädda dem in i bilden? Det kom nog ganska fort med i bilden. Det var 1995 som den föreningen bildades. Och det var just då en stor strid om det där det Hötorgskvarteret. Det var ju merparten av stadens förtroendemän som var av den åsikten att det skulle jämnas med marken och lagas till parkeringsplatser. Och jag råkade då vara med i föreningen Ebba Braj-samfundet som vars uppgift är att bevara äldre byggnader bland annat. Och då skyllde man ju ifrån sig med det att det fanns ingen användning för de byggnader som fanns här. Och då kom jag att tänka på det att Elsie-Marie Boström har berättat om hur hennes föräldrar köptes i Sverige i serviceboende. Jag tror det var i Köping i Sverige. Så det där, då framkastade den idén och det skrevs några artiklar i tidningen hur det kunde göras. Och sen kom det upp en motion i fullmäktige och det var ju faktiskt ganska långt som det här hade avancerat så det var nog inte världens enklaste sak att få det stoppat. Men det är ju oftast på det viset då det gäller äldre byggnader att hitta du en användning så då har du en chans att få det att gå igenom. Men är det så att du ska bara sätta kommunala medel i husen och det där, du vet inte vad du ska knappt göra med husen efteråt, så då är det ju väldigt svårt att nå något resultat. Men det där, då har jag sitt på projekt faktiskt från annat håll, bland annat i Vasa på Brändö, där man har då inbyggt i ett sådant servicehem med en äldre byggnad där. Och jag blev helt fascinerad av det där att hur de som bodde där, de kom gärna och tala om att de i sin ungdom hade besökt det huset och att de hade barndomsminne från det där. Så då tycker jag att det är väldigt bra att man har en del äldre partier också ett sånt där serviceboende. Och som det nu fick den här utformningen med dagcentret i en äldre trefastighet där vi har kunnat bevara kakelugnar och rumsindelning och så vidare.
Så det är väldigt bra. Och det där. Sen finns det ju det också att alternativ, det används som bostäder. Som det har varit i tiden, givetvis med det där. Med moderna bekvämligheter och det, säkerhetsföreskrifter ska följas då det gäller äldreboende. Det är väldigt stränga krav på det, i det avseendet, så det är nu inte riktigt enkelt. Men i den utsträckningen som det förekommer här så har det gått bra. Men hur vågar man dra igång ett sånt här projekt? Det måste ju, när man vet vilka utgifter det blir för ett sånt här projekt. Eftersom jag sysslar som bankman med det där finansiering av och finansieringsupplevning av sådana projekt, så var det som Olle Jakobsson sa då han var här på en fest, att de frågade honom att det där kan bankmännen, sa han, så att det bör du inte oroa dig för. Så det är nog en bit som till exempel budgeten som vi gjorde då för det där för nästan kanske 8 år sedan, så i stort sett så hade liksom rört sig kring de där talen faktiskt. Alltså, vi talade om 6 miljoner årsbudgeter ändå, och det där nu är det i stort sett hållit det där. Men det är klart det att det är väldigt många osäkra faktorer då man börjar med, som man tar som exempel till exempel bastubadandet, att det där en del människor så bara det är bastu väldigt, väldigt ofta, och hur du ska räkna där frekvensen, så är det ju förstås det där en prövning, men historiskt har ju sådana bitar väldigt liten betydelse. Det som har betydelse till exempel är ju att du har rätt finansieringsstruktur på hela projektet, och att det där kapitalkostnaden är låga, och det där du har mycket eget kapital med i bilden. Det är nog det som gör susen i slutändan, ja. Ni har en förening bakom det här? Ja, det är en helt ordinär förening som bildades 1995 och har rätt så mycket medlemmar. Och dessutom har vi väl en 28 föreningar ännu som är medlemmar i vår förening, pensionärsföreningar. Så på så sätt så har vi ju en väldigt stark bakgrund bakom oss. Det där eftersom till exempel en så stor förening som Pensionärsringen är medlem här med det där inemot kanske 1000 medlemmar enbart i en förening, så det var ju inte alla som genast insåg betydelsen av ett sådant serviceboende, men så småningom så kom det med och det där, och nu det där har väl alla omfattat idén, tycker att det är bra. Och det har gått bra ekonomiskt? Det enda som vi har egentligen haft problem med, så är det gruppboendet. Det där, och det är ju under en tid då liksom det har varit väldigt stor omvandling i staden. Det gäller anstaltboende. Det har byggts ut folkhälsan, det har byggts ut på Björkbacka, Solbacken. Så tills de var klara så var det ju förstås så att patienterna som måste stanna här väldigt länge, och det där kanske vi hade ursprungligen inte tänkt att liksom att vi skulle ha uppgående med patienter, men så visade sig då liksom att det inte fanns något möjlighet att flytta, och under den här tiden så uppstod problem, därför att det kostar ju mer att köta sådana patienter. Men i övrigt så liksom går de här avdelningarna, 4 olika avdelningar. Vi följer väldigt noggrant med det här varje månad. Så att vi tycker att det här kan personalen. Känner ni den uppskattning som ni är värda ute i samhället? Nu skulle jag säga liksom att folk i allmänhet tycker att det är ett mycket bättre alternativ det här, när man ska sopa ner allting. Och dessutom så kan man väl säga liksom att det här
lyfta upp standarden på boendet, serviceboendet i staden. Det var många andra av de där som hade med serviceboende som byggde ut och skaffade, ansökte om tillskottspengar från penningautomatföreningen och byggde om och förbättrade. Så till den delen så är det väl ett lyft för det där, för stadens äldreboende det här. Och det här att det är centralt, det är ju också någonting nytt. Jo, det är väldigt oerhört viktigt. Alltså det är att om det är 500 meter eller en kilometer från centrum så betyder oerhört mycket då det gäller att ha vänskapsförhållandena kvar och det där få det där besök som tidigare. Och det här är ju liksom ingenting annat. Det är deras hem, det här med lokaler som kan besökas av vänner när som helst och precis som förr. Och de kan besöka torget sommartid och köpa bär och blommor och det där och allt det där. Vara med i det där. Och dessutom finns ju all annan service väldigt nära inpå här. Butiksservice och apotek och allt möjligt annat. Så att det är nog långt ifrån som sats åt oss då vi började det här projektet. Att vi var så angelägen om att få just det här tomten, så sa det att det spelar ju ingen roll om det här är halvvägs i fäbod eller inte. Men det är ju nog mycket det som är poängen med det här, att liksom det ska vara centralt och man ska också till och med i rollator så ska man kunna det här gå till torget. Och det är en väldigt viktig aspekt. Men hur fick ni de här pengarna till det här? Är det privata pengar eller hur mycket hjälp fick ni? Vi talar gamla mark så är det ungefär 30 miljoner. Det är en summa som man lätt kan minnas. Eller 5 miljoner euro. Och av det så är då det där en tredjedel så är det där lån från penningautomatföreningen eller bidrag från penningautomatföreningen. Och sen ungefär 1 miljon euro har vi ungefär samlat ihop. Nej, inte kanske 1 miljon, men inemot 1 miljon som var samlade ihop som i form av olika aktiviteter. Mm. Vi började ju med det där olika auktioner och det där och sen övergick det till sån där till också sån där loppmarknadsverksamhet och det är ju en 50 personer som driver den biten av det här och sen det intressanta med det här att vi fick också företagen med att sponsorera det här projektet. Alltså det kanske om vi till exempel tar Rättig som gav alla radiatorer till hela projektet. Det är ju fråga om en 260 rum totalt, så det finns ju väldigt mycket radiatorer och det var ju en väldigt strong insats från Rättigs sida det där. Men det finns också många andra stora företag som har gett betydande bidrag. Så det hjälper ju också så tillvida att man har lägre byggnadskostnader och kan sätta in allt sånt där i projektet. Och så har vi då lån ungefär en hälften av det där, 5 miljoner euro. Och det har vi då på synnerligen förmånliga villkor faktiskt. Till och med billigare än vad vi skulle ha då fått. Vi har ju också en ARA-garanti så att säga. Som garanterar inte får stiga över 2,5%. Men vi har ännu lägre ränta. Så då man då arbetar med ungefär hälften eget kapital. Och det där hälften lån till fördelaktiga villkor. Så då går det rätt så bra igenom det där. Mm. Och så att vi inte behöver ju, trots att det är den här standarden så behöver vi ju liksom hålla högre hyror här än till exempel fria marknaden i stan. Mm. Utan tvärtom lägre. Och och där ser man liksom att det är viktigt det att ha den där rätta den finansiella strukturen i byggprojektet. Så att jag är väldigt glad att
också. Och tänk alla privata personer som har ställt upp också donera och allt det där. Och så har vi också fått en del rena donationer som det där som folk det där har, eller olika personer har hunnit donera åt oss. Och naturligtvis värdesätter vi det väldigt högt att man gör så. Så till den delen så tycker vi att det är, vi är väldigt nöjda med den här uppläggningen. Hur många finns det som arbetar ideellt för det här? Vi är ungefär men nu kan vi se att det är 50 personer som arbetar. Som utför olika transporter till förmån för det här. Vi beställer transporter utan de ställer upp och... Och det är olika, till och med reparationsarbeten som var det här som de har gjort. Och det är ett nytt projekt, ett hus, så är det ju på många, många ställen som liksom man inte kommer att tänka på att det där också borde göras. Men till exempel förvaringsutrymmena, alla som bor här så har ju egna förvaringsutrymmen. Och det så gjordes ju delvis på det där så kallat talko också vid götgolven och det där. Och det övriga källarutrymmen lika så på under gruppboende på 250 kvadratmeter. Så det är gjort på det här med frivilliga insatser. Och otaliga andra saker som man skulle kunna räkna upp som har gjort. Och som ska ha för höjd byggnadskostnaderna. Så jag är nog väldigt tacksam att det finns sådana folk här i Jakobstad som ställer upp på det här viset. Ni har fint här i er lägenhet. Trivs ni bra här? Om vi trivs. Ja. Världens bästa. Hur länge har ni bott här? Knappt 2 år. Flyttade ni in genast och det blev klart det här? Nej. Det var nog en tid efteråt. Ja. Var har ni bott för? Rådhusgatan 42, Korpen. Höghuset. Var det viktigt att få bo nära centrum? Ja. Riktigt viktigt för att det var ganska långt till andra änden av Rådhusgatan. Så att om man blir äldre så är det ju bra att få vara nära stan. Hur upplever ni servicen på det här stället? Otroligt fint. Jag brukar säga att det finns inte någon som har dubbelt bättre än vad vi har. Och jag säger nog personalen är nog handplockad för det är nog så fin allihopa. Vänlig och glad och hjälpsam. Vilka aktiviteter finns det här i huset som ni brukar vara med i? Det är ju gymnastik och så är det ibland sångstunder och andakter och sådär. Sommarfesten och... Ja, hattparad och maskerad och... Ja, det finns nog. Ja, finns det. Olika saker. Ni har en... lägenhet som går genom hela huset. Har ni valt den själv eller? Nej, vi är erbjuden att komma och se. Mm. Och så är ju klart att vi tog strax. Så var det. Den är otroligt fin. Jag tycker nog det. Det är era egna möbler ni har haft med hit? Jo, men vi har inte det här. Vi köpt ny där vi flyttade hit. Ja, ja. Vi donerar gamla möblerna till centret. Mm. Till Loppis. Ja, ja. Mm. Har ni många vänner här? Jo, det har vi. Jo, jo. Vi har nya vänner. Ja, och gamla vänner. Mm. Och till och med jag började lära mig finsk här så småningom. Och så har vi bland annat 3 som har anknytning till mig här. Ja. Så vi har hemskt mycket att tala om. Ja, just det. Är ni ofta ut på stan? Ja, nästan dagligen. Mm. Vi har ju så nära. Ja, det är ju säkert bra att man kan ha lätt att gå ut och köta sina ärenden. Och så blir man ju inte yngre, utan man blir ju äldre. Man måste ju räkna med det. Ja. Har ni ofta folk som kommer och hälsa på er? Jo. Ja. Jo. Allihopa är nyfikna att se hur vi har det. Är det någon som har flyttat hit efter att ni har flyttat hit? När ni har sett hur bra ni har det? Ja, det kan hända. Jag vet inte riktigt, men det kan hända. Hur tycker ni om den här innergården? Jag tycker den ser härlig ut. Härlig,
är nog härligt. Det är som en oasis i stan. Ja. Riktigt. Det är mycket folk som inte kan tänka att det finns, att det här finns här på insidan. Nej. Så det blir ju så förvånad. Ni har ett litet kök också. Kokar ni mat åt er eller brukar ni gå ner och äta? Ja. Och ni tycker det funkar bra? Jajamän. Bra mat. Det låter som det skulle vara ett perfekt ställe att bo på det här. Absolut. Som jag reser finns inte någon som har dubbelt bättre än vad vi har. Nej. Och så var ju en sak att vi var ju inte så lastgammel då vi flyttade hit. Nej. Så vi kan njuta. Man ska inte fara till ett sånt här ställe då man har fyllt 85 år, man ska få förr. Mm. Det är ju bara 78 visst. Ja, men det är ju säkert också bra att det här att man flyttar när man kan bestämma det själv. Nu absolut, absolut. Jajamän. Ja. Att det inte är någon annan som tar det beslutet. Nej, utan man får bestämma själv. Ja. Det här Hötorgscentret består ju av flera delar. Kan du berätta lite hur det är uppbyggt? Ja, vi har fyra olika verksamheter inom Hötorgscentret. Och vi har då alltså en matservering som är till för våra egna pensionärer som bor här och de som kommer till dagcentret, men också för stadens pensionärer och också för andra pensionärer i nejden kan komma in och äta. Sen har vi ett dagcenter som heter Hermangården. Det är då för de som hemmaboende pensionärer som kommer ut och äter här och dricker kaffe och har det trevligt tillsammans. Sen har vi grupphemmet idag med 16 platser för dementa personer, fungerar i två våningar med dygnet runt vård. Och som fjärde då den här serviceavdelningen, serviceboende, betyder att vi har 23 hyreslägenheter där det bor då pensionärer i olika åldrar, par eller ensamma, hyr en lägenhet och köper tjänster där de önskar. Den här Hermangården, dit de kommer på dagarna, har ni aktiviteter där också? Ja, där har vi all möjliga aktiviteter, allt som ryms mellan dans och andakt. Det betyder då också handarbeten och fester. Och, idén med den är ju att vi vill förstås att äldre ska få bo hemma så länge som möjligt. Och vi vet att det är bra för de äldre som många gånger är ensamma att de har någon social kontakt, att de kommer ut och träffar andra. Så vi tvingar inte någon att göra någonting, men det finns möjligheter att delta i programmen och delta i aktiviteterna och träslöjden och handarbeten. Men idén är att de kommer ut och det här hålls på det viset mycket piggare och friskare när de får den här sociala gemenskapen. Så dit kommer då både utifrån och också de kanske som bor här? Ja, en del av de som bor här så deltar också i det här Hermangårdens verksamhet. Men största delen är sådana som bor i sitt eget hem runt om i stan. De här lägenheterna, hur stora är de ungefär? De är från 42 kvadrat, de här minsta, och sen har vi ända upp till 72 kvadrat. Men de flesta är då på 42 eller 54 kvadrat. Och det fungerar då som en helt normal hyreslägenhet, att man betalar en hyra, el och vatten. Och alla har då möjlighet till trygghetsalarm, de har ett armband på sig för att vi har personal dygnet runt i huset som de kan nå om de behöver hjälp. Och sen som sagt så säljer vi då service och tjänster åt dem, mat och hemservice och hemsjukvård. Men idén med det här serviceboende är det att du ska bo självständigt. Du bestämmer själv hur du vill bo, hur du kommer och går. Men vi finns här när du behöver oss med service och trygghet. Om de går ut eller om de åker någonstans, så då vill ni kanske ändå att de meddelar er att de åker någonstans? Det vill vi nog gärna, speciellt i och med att de har det här trygghetsalarmet. Och då det här kan det till exempel komma ett alarm på avvikande hälsotillstånd och sen hittar vi dem i lokalen, så då blir vi väldigt oroliga att om det har hänt någonting. Det är ju bara förstås för deras egen trygghet. Men
Det här tycker jag inte har varit något problem. De gör det gärna. Ja, ja. Mm. Får släktingar och vänner komma och hälsa på när som helst? Ja, det får de så gärna. Det ser vi ju gärna att de gör också. Ja. För det vet vi att de mår bra av. Och brukar skoja med dem och säga att de får ha friare på rummet utan att vi lägger oss i det. Ja. Men någon gång stänger ni väl ytterdörren? Så då... Ja, vi låser ytterdörren. Det gör vi för att vi finns så centralt här i Jakobstad. Ja. Så för den skull så måste vi, för deras trygghet så behöver de vara låst. Men alla har en porttelefon. Så bara de vet vem de släpper in så får de släppa in det. Hur har ni valt personalen hit? För ja, de här som bor här så berömmer er så mycket. Väljer ni? Ja, nu, vi hade ju massor med sökande, över 350. Så att vi hade ju ett stort urval. Och nu är vi ju nästan fjärde året i slut som vår verksamhet har varit igång. Och jag kan nog själv också konstatera att vi har lyckats få det bästa. Jag var nöjd med det. Min tanke var att man behöver ha en personal som alltså i olika åldrar och kanske med lite olika bakgrund. Men åtminstone det som jag har sett efter är vad jag tycker är viktigt när man vårdar andra människor, är ju alltså vilken människosyn man har. Mm. Här bor då folk från båda språkgrupperna, har jag förstått. Ja, det gör det. Något mer än svenskspråkiga, men kommer också mer och mer finskspråkiga. Och det fungerar jättebra. De lär sig det andra språk. Och de flesta Jakobsabor är ju vana att man pratar båda språken. Ja. Och det har inte alls varit något problem med det. Hur stort är det här Hötorgscentret? Jag tycker det verkar vara många hus och många korridorer. Mycket utrymme. Ja, alltså jag nämnde om här då i början att det finns de här fyra olika verksamhetsområdena. Totalt så har vi något över 3000 kvadratmeter. Och det är ju egentligen ett helt kvarter. Mm. Så det är rätt så stort. Hur lång tid tar det innan man lär sig hitta här? Ja, jag tycker att det är så enkelt. För det är bara att följa gatorna. Ja. Först så går man, när man ska från grupphemmet till andra änden till exempel, så går man först längs Rådhusgatan och så svänger man av till Herrholmsgatan och så igen in på Köpmansgatan. Så har man gått runt huset. Ni har ju en härlig innergård. Hur mycket använder ni den? Mycket. Så mycket som vädret tillåter. Speciellt då sommartid. Nu har vi ju haft i sommarbesök från Estland på Jakobsdagar, gäster, och vi håller program ute där, och pensionärerna själv så sitter gärna ute i gungan eller kring borden och äter där och dricker kaffe och umgås. De kan kanske, om de har några födelsedagar eller något, ha sina fester här då? Ja, det har de också. Sånt har hänt. Mm. Hur många bor här, allt som allt? Idag bor 28 personer på det här servicelägenheterna och 16 på gruppboende. Sen kommer då ännu dagtid då till det här dagcentret Hermangården, cirka 20 personer om dagen. De behöver då liksom inte vara anmälda, utan man kan komma om man känner för det? Nej, de ska gärna nog anmäla sig, för att vi beställer då mat och vi beställer taxin åt dem. Mm. Men de kommer som på ett första besök, och så gör man upp tillsammans med dem hur ofta de vill komma och vilka dagar som passar för dem. Så att en del kommer varje dag och en del kommer en gång i veckan och allt däremellan. Har ni någon som kommer utifrån också och ger service här? Till exempel någon form av terapi eller? Ja, vi har bland annat en Ulla Nyman som kommer och drar diskussionsgrupper. För att ibland så upplevs det att när klockan blir så där vid 4-5 tiden så blir det väldigt tyst i huset när Hermangården, det här dagcentret, när de har farit hem, som annars håller liv i huset. Så, så då har vi ordnat så att en gång i, eller ett par gånger i månaden så kommer in och håller sådana här diskussionsgrupper för de som bor här. Mm. Men sen har vi ju också föreningar som har sina möten här i matsalen, och oftast så är det också öppet då för våra pensionärer att delta i deras program. Mm. Och förstås körer brukar vara här och underhålla kvällstid.
Har alla delar namn? Alla de här olika delarna, har de olika namn? Hermangården talade om. Ja, no, de har inte sådana namn som Hermangården direkt, utan det är mera då, alltså det finns matserveringen, heter matserveringen. Ja. Hermangården heter Hermangården för att det är Herman Mattsson Bosson som har byggt det huset. Sen är det serviceavdelningen, serviceboende kallar vi det mera, och grupphemmet. Mm. Ja. Ja, förutom att vi har då den här, vår egen verksamhet här, så det här är vi lyckligt lottade med 3 privata företagare som driver sin verksamhet här. Vi har då en fotvårdare, kosmetolog, och en massör och en frisörska. Och de här har ju då sina kunder med sig, men också då servar våra pensionärer. Så det här är vi jättenöjda åt, att de finns i huset. Används de mycket? De används nog, ja. Hur upplever de som bor här det här med närheten till stan och allt det här, att man kan hålla kontakterna? Jag har nog uppfattat att de upplever det som mycket positivt. Och just det här att det är nära för deras vänner och bekanta att komma och besöka, men också det att de orkar själv gå och handla. För visst tror jag att vi alla människor, vi vill ta hand om oss själv så länge vi kan. Och inte behöver begära den här hjälpen av våra barn att de ska handla till exempel, eller uträtta andra stadsärenden. Men det klarar de av att göra, de som bor här. Finns det någon möjlighet att få någon med sig om man vill gå ut på stan och inte riktigt tror sig om att man klarar det? Jo, det finns det nog, speciellt då just på Hermangården, de här sysselsättningsledarna som jobbar där, så är gärna ut på stan med pensionärerna. Sen har vi också ibland en lite annan stuga och ordna den vägen åt pensionärerna, en vän åt dem som hjälper i sådana ärenden. Hur står det personalen här? Vi har idag 22 ordinarie anställda. Och så några extra som vi behöver då vid grupphem och i kök ibland. Och ni upplever att det räcker bra? Det räcker nog till. Mm. Det är kanske det viktigaste att man har rätt personal. Ja. Och det tycker jag att vi har. Det låter bra. Mm. Har ni kontakt med andra föreningar i stan? Ja, jag tycker att vi har ett bra fungerande samarbete med andra föreningar. Det är ju många som är medlemmar i vår förening och på det viset stöder oss. Men så har vi också då Hjärtföreningen och Cancerföreningen som hyr utrymmen av oss. Kansliutrymmen, och det är mycket positivt. Det håller ju igång huset också och gör det mer känt för andra. Och sen just det här, vår matsal så hyrs ju då gärna utav föreningar. Även om inte de då är stödjande, kan vara vilken förening som helst som kommer hit och håller föreläsningar här. För att vi är så centralt och invalidanpassat, så att det är ett fint ställe att hålla föreläsning på. Så det rör sig ändå ganska mycket folk här då på dagarna, fast inte alla bor här? Ja, det gör det. Det är nog många, många som är involverade. Och det ser vi som bara positivt. Vi har velat att det ska vara ett aktivitetshus. Mm. Så att kanske ännu mer skulle kunna vara här, speciellt kvällstid. Det är ju så att det finns många fina byggnader som står för många timmar tomma. Mm. Att de ska användas. Har Arbis några aktiviteter här? Jo, Arbis har nu för tillfälle musikaktivitet för pensionärerna. Och så har de också nyligen dragit en första hjälpkurs, fortsättningskurs åt personalen. Och vi har ett bra samarbete med Arbis, och jag har också erbjudit dem, eller påminnt dem om våra utrymmen, att tänk på oss sen när de planerar kurser vidare, att vi tar gärna emot. Bjuder ut utrymmen. Kan du berätta lite om hur den här Lapptorgsverksamheten har börjat? Det här var väl någon idé som de hade här första medlemmarna, att vi skulle försöka få in lite pengar. Och så skulle vi starta med ett Lapptorg och börja i all enkelhet i det före detta Sokos.
där var vi ju först i en tid och när det stängdes och då hamnade vi hit på det här där vi nu har Hötorgscentret eller Hermangården, där var vi en tid. Och när vi skulle börja riva där så flyttade vi hit och fick hyra in oss utav det här lastfolks och fick hyra in oss här. Och här har vi nu varit ända sedan dess. Och när vi flyttade in så sa då vår direktör Hannus åt det här. Det här ägaren att om de säljer det här så köper vi gärna. Och så blir vi till salu, så nu har vi köpt det så det är eget. Båda husen är vår egen och tomten och alltihopa. Är det ett praktiskt hus det här för era ändamål? Vi tycker det är riktigt praktiskt. Det här håller vi varm och så har vi vinden som är kall. Och så har vi också där och där är då halva så hyrnada av oss halva det här. Så att vi tycker det är väldigt praktiskt och mitt i stan. Och vårt eget. Har ni mycket kunder? Ja, vi har nog mycket kunder. Här kommer folk och går hela tiden. Och vi får ju mycket varor. Och vi får ju in allt vad vi har så får vi till skänks från stadsboar. Och det gör ju att vi har ett rikt urval och valsorter. Kvaliteten är ju lite olika men vi har ju ett rikt urval. Möbler och husgerådssaker. Men kläder har vi inte för skötenada om. Det här kommer det, hur ofta kommer det saker hit? Är det varje dag eller varje vecka? Eller? No, i stort sett så är det ju 3 gånger i veckor som vi har upp. På fridagar och lördagar och sen på onsdagar. Och då brukar vi koncentrera det här intaget och varorna. Och vi kör ju, folk ringer och frågar om vi kommer efter. Och så kommer vi med vår bil och hämtar saker. Och samtidigt också om någon vill ta det att köpa det så kör vi hem. Ja. Så det är riktig service? Vi tycker att vi har bra service. Ja. Och folk har varit nöjda med oss hittills. Får ni in tillräckligt med pengar tycker ni på det här? Ja, tillräckligt får vi ju aldrig men vi tycker vi får bra in. Ja. Ibland så får vi 300 euro en dag och så har det hänt sig att vi är upp till 800-900 euro någon dag när vi har sålt mycket möbler. Men är det vanliga är mellan 200-300 euro per dag så får vi in. Och vi har ju så billigt inköp när vi får till skänks alltihopa. Och sen så är ju omkostnader är ju bara värme och elektricitet. Vi har ju inte kostnader för arbete, vi arbetar ju talko. Hur många är ni som arbetar här? Ja, vi har ju 5-6 grupper och 5-6 i varje så vi är cirka 35-40 personer. Och vi har då arbetslistor så vi arbetar varje dag i veckan. Och det här öppethållningstiden är ju på fridagar så är det ju från 12 till 4 och på lördagar från 10 till 2 och på onsdagar från 12, klockan 5 till 8. Så alla som är med så är aktiva varje vecka? Ja, vi har ju våra turor och så kommer vi hit och när vi är på listorna och allihopa är nöjda och glada och roligt har vi och vi trivs väldigt bra med det här. Det måste ni ju göra. Ja. Det verkar som ni ska ha väldigt god stämning här. Ja, vi har nog och just när vi hade nog det här våra expediter som fyllt år så vi sjöng och gratulerade och hon fick då en lakritspåse och en blombukett och vi har alltid lika roligt. Ja, det låter bra. Vad är det för saker ni får hit då? Ja, hör du, nu ska vi nog bara se oss omkring och vi har faktiskt mycket. Som jag brukar säga att vi har mycket större urval än de har på Prisma City Market. Och billigare. Och billigare har vi, ja. Jag brukar säga att priset hänger inte upp sig på. Ja. Och mycket kunder, i synnerhet nu på hösten, då ungdomarna började det här ställa och började hinna skolor och hederan. Så då går det sängar och bord och bänkar och bokhyllor och allt möjligt. Idag har det gått ut 2 bokhyllor så kommer det ännu just en ny så att hela tiden full rullig. Omsättningen, ja. Men om någon vill liksom tömma och vill bli av med kläder också, tar ni hit dem då? De går över dit i andra? Jag brukar komma överens så att om vi far efter ett lass så tar vi säckarna och så följer vi dem åt nada. Och så om de har fått någonting så får vi dem istället. Så vi har ett grönt bra samarbete med Nada-Schack vad gäller kläder och tokudinan. De här pengarna som ni får in, de går det till Hötorgscentret? Det går en del till Hötorgscentret och så har vi ju skulder på det här. Ja,
Så vi betalar ju av på det här hela tiden. Vi har ännu, minns inte hur mycket vi har, men vi har ju betalat bort ganska mycket ren på det här fastigheten. Vad har ni för framtidsplaner? No, det här är ju inte meningen att det ska bli lottor hela för evigt, utan vi har nog långtgående planer på att bygga det här som servicebostäder. Jaha. Och det finns skissritningar som jag tycker är väldigt fina, och nu har vi ju in om bidrag eller det här till Helsingfors, till det här penningautomatföreningen, och det att vi ska få pengar så att vi småningom ska kunna komma igång med det här. Och då är det planer på att vi ska få ett 20-tal rum för det här pensionärsbostäder och det som vi har på Höjtorgscentret. Så då slutar vi ju förstås med det här, men tills vidare nu så handlar vi och sen så börjar vi kanske bygga. Så kanske ni hittar något annat hus att ha loptor i? Jo, men det är nog svårt att hitta så bra hus som det här, tycker jag. Jo, jo. Jo, nej, det är säkert. Ja, och det här har vi ju, det är vårt eget, så vi har ju så billigt. Men om ni bygger det här till servicebostäder, så kanske ni måste hitta något annat så ni får fortsätta att ha loptor. Ja, om vi får något nytt folk när vi gamlingar tar slut, så måste vi ju få in nya intresserade talkofolk, och det vet vi inte hur det går. Ja. Är det svårt med rekryteringen, eller kommer det hela tiden? Nej, inte det är så riktigt enkelt. Det kommer inte så mycket, men nu och då kommer någon roppande och hjälper till. Och det är ju glädjande här att det blir ju, några av oss så blir ju äldre och orkar inte med, så slutar. Ja. Så vi måste få föryngra oss vi, och nu hittills har gått bra. Vi ska tro att det går bra i fortsättningen. Tack.